Förutom att vi firar sommaren så är midsommar Johannes döparens dag. Johannes döparen var Jesus kusin och föddes ett halvt år före Jesus. Därför firas hans dag i juni. Det berättas att Johannes var klädd i kamelskinn och åt gräshoppor och honung av vilda bin. Johannes anses vara Jesus föregångare då han predikade att folket skulle göra bättring och omvända sig.